blivit nollade. Man har bara fått fram tre skott på mål på tre derbyn. Senaste derbyt inget alls. Men här kommer ett skott i mål! Och då är det 1-0 genom Radic och Hammarby har tagit ledningen. Bojanic släpper boll mot Radic som inte är offside. Radic är förbi. Radic gör 2-0! Just den här bollvinnartypen också. Det där är en bra löpning. Marcus Rosenberg inne. Och då Rosenberg gör det i 1-0 för Malmö. Marcus Rosenberg ger gästerna ledningen. Sundgren hinner den bollen. Och det är 1-0 AIK. Elionossi. Kommer Elionossi i löpning, det är en bra löpning, kan han också ta ner bollen? Ja, visst gör han det! Han tar ju faktiskt ner bollen, bara vinklar den vidare in i 2-0. Och det är ett riktigt vackert... Nu kommer Wernersson, och Wernerssons inspel för Söder i mål! Robin Söder glöder! Han har gjort 2-1! Och Göteborg gör mål i 97! Inlägget är hårt, det är skarpt och det når fram till en helt fri Gjertansson och det är 2-1 för Hammarby. Hoppsan, AIK rivar på det här sättet för Sebastian Larsson som kommer. Hur snabb är han? Här är han i avslutsläge. Och då leder AIK i 17 minuten. Här är Sebastian Larsson en gång till och nu Goitom. Hammarby får omedelbart hem 5-6 spelare. Goitom siktar på. Han är tvåmålsskytt Sebastian Larsson. Ett från den 17 och ett från den 19. I den